Hej allihopa, nu tänkte jag göra en liten video om typ hudvård. För att det är viktigt och det är många av er som vill veta vad jag använder för produkter och så vidare och så vidare. Det är vad jag ska göra i den här videon, så ja. Först så när jag sminkar mig, så nu för tiden använder jag mina Bare Minerals produkter. Då använder jag primern som är till för de produkterna då. Den här primern är också från Bare Minerals och ja, den är bara jättebra och jag har pratat om den här så mycket så jag ska inte prata om den, okej? När jag inte använder Bare Minerals då använder jag den här dagkrämen från Vise. Jag vet inte riktigt vart man kan köpa den här för jag fick den sponsrad av Vise då. Om ni googlar på typ Vise dagkräm så tror jag att ni kommer få upp det. Och det bästa med den här är ju att den har pump. Så det är superenkelt och liksom jättehändigt. Sen för mina finnar så använder jag det här spotsticket från Australian Body Care. Det här har jag också pratat om mycket så det här vet ni säkert redan. Men det är verkligen jättebra mot finnar så jag tipsar det här. Och det är många som har frågat var man kan köpa det. Och man kan köpa det på bland annat 11.se. Det är en sida med jättemycket olika märken. Det finns typ allt på den sidan. Så ni kan ju kika in där och söka på typ Australian Body Care. Så kommer det här komma upp. Sen för att tvätta bort mitt smink så använder jag den här. Som jag fick i min glossy box. Den är hur bra som helst verkligen. Jag är jättenöjd att jag fick den här. Den är från Garnier. Och det här är typ både en cleanser och så tar den bort makeup. Så den här är bra för huden och den är jätte... Den tar bort smink jättebra, så den gillar jag. Sen efter jag har tagit den här så brukar jag ta min Bioderma... Det här är så här cleanser, cleansing water. Och det är liksom bara för att se till att verkligen allt smink är borta. Så det här tar jag liksom som en extra grej. Om man har smink kvar och sen går och lägger sig, då alltså... Det är typ det sämsta som finns för huden om det liksom är sminkrester kvar som liksom får jobba in sig i huden på natten. Liksom. Det är inte alls bra så det är jätteviktigt att se till att allt smink verkligen är borta. Sen ibland om jag orkar, om jag vill ta hand om min hud lite extra så brukar jag ta den här. Det är en produkt från Neutrogena och det är en Visible Clear Pink Grapefruit Cream Wash. Och det är typ en vanlig ansiktstvätt som luktar pink grapefruit och det älskar jag. Jag älskar pink grapefruit-lukten. Och den här är verkligen jättebra. Den, ja. Det är en vanlig liksom ansiktstvätt som är bra för huden så den är bra. Sen lite andra grejer som är bra för huden är ansiktsmasker. Här har jag tre, alltså det är inget speciellt med de här. Jag har typ ingen favorit ansiktsmask utan jag kör typ på alla möjliga. Det här är en från H&M. Och sen har jag en från Nivea. Jag vet inte var den här är ifrån. Jag tror jag har fått alla de här i posten av er. Så tack så jättemycket. Jag älskar ansiktsmasker så det är jättegulligt att ni skickar det. Det här vet jag inte var det är ifrån men det är i alla fall Cucumber and Apple. Alltså gurka och äpple. Så. Nu vet ni lite vad jag använder för produkter för min hud. Det känns som att jag ska kisa i den här videon. Men det är för att det ser så jävla soligt ut. Så jag måste sitta så här. Och det är fortfarande folk som skriver att jag ska titta in i linsen. Men jag tycker det känns så jävla äckligt att sitta så här bara. Hej. Usch, det känns äckligt. Jag vill se mig själv. Ja, skitsamma. Hej då.